Hej! Det är måndag och det är dags för... Oh my god, vad kommer hon säga? Sluta dra ut på det, jag blir så nervös. Spänningen är olidlig. Always vlog! Always vlog. Always vlog. Ni kan det vid det här laget. Det jag tycker är något av det mest spännande med människan är att vi alla är olika. Vissa är långa, vissa är korta, vissa har dålig hörsel, vissa biter på naglarna, vissa gillar inte chips. Jag vet inte, jag förstår mig inte på människor som inte gillar. Men jag ska inte lägga mig. Det är deras val. Och vissa människor är nördiga. Och jag, mina kära vänner, kan stolt säga att jag är en av dem. Jag har alltid varit nördig. Jag har läst så många böcker att Skalman framstår som en badboll intelligensmässigt jämfört med mig. Tog skolan på så blodigt allvar att jag fick magkatarr en gång, men gick å andra sidan ut gymnasiet med jättebra betyg. Med andra ord, om man bortser från det där med magkatarren så är det rätt bra att vara en nörd. Bara det att jag hade räls och läsglasögon också. Jag var inte bara en nörd, jag var en stereotyp. Nu pluggar ju inte jag längre, men mina nördpersoner har inte gått och lagt sig bara för det. Nu vill jag inte längre nörda loss i det nördmecka som vi kallar skolan, så har mens blivit mitt nördprio nummer 1. Mens är så jävla spännande! Därför tänkte jag idag dela med mig av mina egna 5 bästa fun facts om mensen. Ni är så välkomna att joina mig här i mitt nördsällskap bestående av enbart mig själv. Fun mens fact nummer 1. Har ni någonsin funderat på hur mycket vi faktiskt blöder under mensen? Mens är ju faktiskt inte bara blod utan ett härligt hopkok av både ena och andra kroppsvätskor. Totalt kommer det ut ungefär 4 matskedar blod under mensveckan, vilket är helt sjukt för det känns ungefär som att det blöder ut halva Landvettsjön en gång i månaden. I hela världen finns ungefär 3,6 miljarder livmoderbärare som blöder i ungefär 5 dagar varje månad i ungefär 40 år. Vet ni hur mycket blod det där är? 103,164,179,104 liter blod. Bloody hell! Fattar hur många bindor som krävs för att fånga upp det där? I don't even wanna know. Fun mens fact nummer 2. Säg att en som mensar enbart använder bindor. Då kan hen under sin livstid förbruka ungefär 16 000 sådana. Det är 1000 sådana här små paket. De små absorberande sakerna i varje enskild liten always-binda kan dock suga upp till 30 gånger sin egen vikt. 30! Nu har jag ingen aning om vad en sån här liten molekyl väger, men jämför med om jag vet inte, till exempel jag på mina 60 kilo skulle kunna suga upp 1800 liter vatten. Sådär. Coolt! Fun mens fact nummer 3. Vissa forskare säger att forntida människor lärt sig tänka numeriskt och se samband mellan olika grupper av siffror genom att lära sig vissa specifika tidsenheter. Och dessa tidsenheter kunde till exempel vara en menscykel. Det finns flera som tror att de allra första månkalendrarna, det vill säga månaderna, var baserade på längden av just en menscykel. Fun mens fact nummer 4. Vi livmoderbärare kommer inte att blöda hela livet. De allra flesta kommer in i något som heter klimakteriet när man är mellan 45 och 57 år gammal, vilket kort sagt innebär att du slutar få mens och aldrig mer behöver uppleva saker som till exempel mensvärk. Halleluja! Alla däggdjur har ägglossning, men alla har inte mens så som människan har. Och de enda däggdjuren som kommer i klimakteriet, det är människan, elefanten och knölvalen. Fun mens fact nummer 5. Mens har rört upp mängder av åsikter genom alla tider och kulturer. I Sverige är mens idag ett ämne som är supermodernt, medan till exempel fransmännen tycker att vi alla är dumma, flummiga hippies som prompt måste prata öppet om vaginalt blod och allt vad det innebär. Förr i tiden ansågs mensen vara helig med helande krafter, medan på många håll i världen idag så är mens fortfarande tabubelagt. Det betyder att det är sjukt hyschat och ingenting man ska prata om. Vilket gör det hela väldigt spännande att själva ordet tabu tros komma från polynesiskans tapua, som betyder just både helig och mens. Jag välkomnar er förhoppningsvis alla in i mitt mensnördsällskap och hoppas att ni lärt er något nytt idag. Jag vill bara lägga till en liten disclaimer. Som det 90s kid jag är så hittade jag alla dessa facts på internet och jag har lärt mig den hårda vägen att internet inte alltid har rätt. Jag kan ha helt fel. Allt detta kan vara en lögn, det vet vi inte, men erkänn att det är ganska roliga lögner i så fall. Avslutningsvis tycker jag att ni alla borde börja följa mig på Twitter, för den 26 februari klockan 16:00 ska jag ha en mens Twitter Q&A. Oh my god! Fråga mig exakt vad ni vill om mens och skicka mig era värsta eller bästa eller skummaste menshistorier på Twitter under hashtaggen AlwaysKlara, så kommer jag att låta ut fina priser från Always till de bästa tweetsen. Nästa Always-vlogg kommer den 23 mars och vi Always Lovers
Lovers ses på Twitter den 26 februari. Och så ses vi allihopa som vanligt här på den här lilla kanalen nästa måndag. Hejdå!